Välkomna till Radio Folkbildaren, de fria svenskarnas radioprogram som sänder från det politiska slagfältet bakom mångkulturens linjer. Radio Folkbildaren kommer att presentera strandhugg, motståndsräder och förbjudna sanningar och avslöja massmedians mörkläggningar, vinklingar och lögner. Radio Folkbildaren kommer att uppvigla till stolthet och viljestyrka, till trotsigt motstånd, till hat och ännu mer hat mot Rosenbadsförräderiet. När räkenskapens timme är slagen så kommer vi inte fråga om du vred dig till vänster eller om du vred dig till höger. Vi kommer enbart att vrida om din nacke. Så skrev Robert Matthews sitt brev till politikerna i den amerikanska regeringen. Leonidas, Arminius, Cornelio Codrione, just här bak kula, kämparna i SS och Robert Matthews. Män som uppoffrade sig vida bortom det bekväma. Vad fyller de för funktion för oss idag? Har vi ett behov av hjältar eller är förment smart individualism det vi behöver mer av i nationaliströrelsen för att kunna erövra framtiden? Dessa frågor tas upp i dagens radiotal. Men först några strandhugg. Vad är det som äter och äter men aldrig blir mätt? Svaret på den frågan är givetvis en riksdagsledamot. När Hjärt- och lungsjukas riksförbund lät läkare undersöka riksdagsledamöterna fick de ett tungt svar. Hela 2/3 av riksdagsledamöterna hade för mycket kroppsfett och 6 av dem var så feta att de uppmanades att omedelbart söka vård. Riksdagsledamöternas uppenbara överkonsumtion av fet mat är kanske inte så konstig. Det är lätt att skära breda remmar när man skär av andras läder. Riksdagsledamöter äter och dricker nämligen gratis på skattebetalarnas bekostnad. Överkonsumtion av alkoholhaltiga drycker är också något som tidigare vållat problem i riksdagen. Bara förra året slog Ungdomens nykterhetsförbund larm och påpekade att riksdagsledamöter har stora möjligheter att dricka alkohol i tjänsten och att många också utnyttjar den möjligheten. Riksdagsledamoten Per Nuder klagade på att svenskarna var ett stort köttberg. Troligen anser de flesta svenskar att riksdagsledamöterna är ett enda stort fläskberg. Kvällen den 23 mars delade föreningen Hela Sverige artister mot nazister ut sitt årliga skålpundskött till de som agerat nyttiga idioter åt makten. Artister mot nazisters pengar kommer från bidrag skänkta av LO, TCO och försäkringsbolaget Skandia. Ungefär samtidigt som Artister mot nazister grundades år 2000 lobbade Skandia för att nationalister skulle kunna nekas att teckna försäkringar, vilket i förlängningen skulle ha medfört att nationalister förklarades rättslösa. Men det var innan Skandias ledning åkte i fängelse för att på bolagets bekostnad ha lyxrenoverat lägenheter som sedan utnyttjades av chefer inom Skandia-koncernen. Bland de belönade i år fanns marxisten och medgrundaren till AFA Stockholm, Mats Deland, som glatt poserade framför kameran med en jättecheck på 50 000 kronor utfärdad av Wallenberg ägda Skandinaviska Enskilda Banken. Traditionsenligt belönades tidningen Expo med 500 000 kronor. Expo har fått pengar från Artister mot nazister alla år utom 2 och har sammanlagt fått 2 miljoner kronor. Man frågar sig vad fasiken Expo gör av alla pengarna. En kass hemsida och en ful tidning kan ju inte vara så dyrt. Och att begära ut allmänna handlingar hos diverse myndigheter är i de flesta fall gratis. Det är inte heller första gången Artister mot nazister delar ut pengar till kriminellt belastade personer. Förra året delade man ut 50 000 kronor till AFA-aktivisten Salke Sandén. Hela Sverige Artister mot nazister verkar också ha lite problem med att övervärdera sin egna betydelse. På 5 år har deras hemsida haft knappt 2600 icke-unika besökare om året. Knappast hela Sverige. Det står i vart fall utom varje rimligt tvivel att den antirasistiska rörelsen är köpt och betald av den svenskfientliga makteliten. Enligt en nyligen publicerad tysk forskningsrapport är var 20:e tysk ungdom medlem i något nationellt ungdomsförbund.
Det gör den nationella rörelsen till den överlägset största politiska kraften bland tyska ungdomar. Som jämförelse kan nämnas att det etablerade ungdomsförbunden tillsammans samlar 2% av de tyska ungdomarna. Detta bekräftar bilden att den nationella rörelsen är på stark frammarsch över hela Europa. Bara förra månaden samlades upp till 10 000 patrioter för att hedra minnet över det som dog i terrorbombningarna mot Dresden 1945. Regimtrogna politiker och journalister är givetvis bekymrade över den här utvecklingen. Men långsiktigt kan det inget göra, för ingenting kan stoppa en idé vars tid är inne. So stand up like men and drive the enemy into the sea. Stand up like men and swear a sacred oath upon the green graves of our sires that you will reclaim what our forefathers discovered, explored, conquered, settled, built, and died for. Stand up like men and reclaim our soil. Look towards the stars and proclaim our destiny. Defeat never, victory forever. Thank you. Av de sex instinkter som brukar definieras som grundläggande i mänsklighetens natur så är strid en positiv instinkt, medan flykt som regel anses vara negativ. Bortom detta så brukar initiativrika och innovativa människor som ställer sig upp för att försvara hela sin ätt eller hela sitt folk också kallas för hjältar eller folkhjältar. Olyckligt det land som har behov av hjältar, sa Brechts Galileo Galilei, vilket symboliserade ett utmanande av mänsklighetens natur. Vi kan konstatera att ett samhälle som inte lyckas frambringa några hjältar är som ett uttorkat ökenlandskap utan några positiva strömmar som ger det möjlighet att blomstra. Utan epokgörande hjältemod av människor som Galileo Galilei, som inte valde flykt trots att han ställdes inför inkvisitionens domstol på grund av sin övertygelse, så hade västerlandet aldrig rest sig upp till storhet och skönhet. Olyckligt det land som har behov av hjältar manar till eftertanke i vårt samhälle. Samhället frambringar nämligen inte längre några hjältar. I deras ställe har fotomodeller, filmstjärnor, rockstjärnor, dokusåpakändisar och så kallade samhällsdebattörer, det vill säga mod- och hederslösa intellektuella tyckare, inträtt. Samhället som borde erbjuda en vision om ett blomstrande, starkt och fritt folk framhäver istället en fragmenterad mångkultur med bekvämlighet, materialism och individualism som naturliga kännemärken. Lyckligtvis för oss inom nationaliströrelsen så tillhör vi en folkhjältarnas rörelse. En rörelse som frambragt Cornelio Codrianu, Gösta Hallberg Kula, Ian Stewart, Dr. William Pierce och oräkneliga andra hjältar som ställt sig upp och försvarat hela vårt folk till varje pris. Dessa män hyste ingen som helst förståelse för flykt, den negativa instinkten. Vi som tillhör nationaliströrelsen kan vara stolta över dessa epokgörande hjältar och över att få stå skuldra vid skuldra med män som lever sina liv utan ihåliga undanflykter. Genom att tillsammans minnas och hedra våra hjältar så undviker vi att förvandlas till ett uttorkat ökenlandskap utan möjlighet att blomstra. Och precis som för våra förfäder så är hjälten och hjältemodet det högsta idealet för oss. Än idag.
Från den germanska och nordiska fornhistorien med bland andra Sigurd Fafnesbane och Beowulf till Engelbrekt Engelbrektsson, Gustav Vasa och Karl XII till 1900-talshistorien med SS-frivilliga Carl Leonfrid Karlberg och Robert Matthews till vår tid med vardagshjältar som de självuppoffrande Gnesta-grabbarna och alla kämpande svenska patrioter. Oswald Spengler och andra västerländska filosofer har förutspått denna uttorkning av vårt folk och vår kulturkrets nedgång och menar att högkulturer åldras på samma sätt som människor. Och när de åldras så är det som att vittra sönder inifrån, varmed de förlorar styrkan och vitaliteten att stå emot prövningar utifrån. Voltaire formulerade processen på följande sätt. Historien är helt enkelt tassandet av sidentofflor på väg ner för trappan och trampet av stiftade kängor på väg upp. Hjälten som trampar med stiftade kängor på väg upp för trappan är ett ideal, någon som symboliserar det bästa, det varje människa innerst inne vill bli. Ofta är det ett ouppnåeligt ideal. För 2500 år sedan var det den grekiske hjälten Leonidas och hans spartanska krigare som kämpade till sista man mot en överlägsen angripande persisk armé som värmde grekernas hjärtan. För 1000 år sedan var det cheruskerhövdingen Arminius och hans germanska krigare som överföll och besegrade en överlägsen romersk här i Teutoburgerskogen och därmed satte stopp för den romerska expansionen som värmde germanernas hjärtan. Och idag värmer minnet av de som försvarade Europa mot bolsjevismen under andra världskriget och med nutida hjältar som Robert Matthews våra hjärtan och tänder en osläckbar låga i våra bröst. Nu är det självklart inte enbart i krig som hjältemod kan komma till uttryck. Och även konstnärlighet, skarpsinne och uthållighet kan betraktas som goda hjälteegenskaper. Vi har till exempel konstnären Carl Larsson som bland annat målat midvinterblot, John Eriksson som uppfann fartygspropellen och polarforskaren Adolf Erik Nordenskjöld. För att inte tala om alla okända namnlösa hjältar som stått lojala mot sitt folk och fädernes land och i tysthet gjort sin plikt och genomlidit stora umbäranden och uppoffringar, i krig såväl som i fred. Det var blomstrande tider när hjälteidealet fortfarande var levande i samhället. Istället för som idag när mediokra underhållare, våldsromantiserande rappartister, korkade fotomodeller och uppenbart dekadenta dokusåpadeltagare ställs upp som samhällets ideal. Endast idrottsstjärnor utgör emellanåt ett sunt ideal. Här finner vi en naturlig koppling till krigarhjälten, kämpen som vi nordbor alltid hyllat. I varje samhällsförändring, i varje stor rörelse för mänsklig förnyelse är det ett faktum att symboler är minst lika viktiga som fysisk styrka, pengar och aktivister. Symboler kan vara namn, titlar, bilder, runor, slagord, liksom hjältar och martyrer. Det gemensamma för symbolerna är att vi på ett eller annat sätt identifierar dessa som en del av vårt högre syfte, som något vi värdar och ärar och som betyder mycket mer än ord och artiklar och tal. Samtidigt gör våra fiender allt de kan för att smutskasta, förringa och censurera våra symboler, våra hjältar och våra martyrer. Helst vill de naturligtvis ersätta dessa med sina egna degenererade motsvarigheter. Våra nordiska runor och hällmålningar försöker de ersätta med främmande bokstäver och graffiti. Våra hjältar och martyrer försöker de ersätta med dokusåpakändisar och proffstyckare. Vår världsbild förringas som dogmatisk och intolerant
och sund nordisk offervilja hånas till förmån för feghet och karaktärslöshet, där martyrer är förkastliga och en elit består av förment smarta individualister. Robert Matthews är en av dessa hjältar som gav oss en väldigt viktig symbol just när vi behövde den som mest. Han står upp som en monolit av granit för idealism, mod och offervilja i en tid när detta anses förkastligt. Han påminner oss om att det inte enbart handlar om att finna den rätta kombinationen av folkbildning, aktivism och politiska kampanjer. Även om detta naturligtvis är av stor betydelse. Han påminner oss om att den europeiska mannen, den ädle kämpen, inte har någonting gemensamt med den patetiska feminiserade ursäkt för man som etablissemanget propagerar för. Och han påminner oss om att ett fåtal övertygade, hängivna och offervilliga patrioter kan åstadkomma resultat av stora mått, medan en stor, förvirrad, ledarlös och individualiserad massa inte åstadkommer särskilt mycket av bestående värde. Jag har märkt på olika håll och kanter att patrioters kämpaglöd sviktar något, ungefär som hos infanterister som tillbringat flera år i skyttegravarna vid frontlinjen, ständigt utsatta för nervpåfrestningar. Man kanske skulle kunna säga att ett slags krigströtthet har börjat sänka sig över nationaliströrelsen. Att tron på seger hos en del kämpar förbytts till förpliktelsen att fortsätta kämpa mot ondskan eftersom vår ära och moral påbjuder det. Det är också en demoraliserande trötthet som härrör ur det faktum att vi hittills inte lyckats minska eller hejda tidvattenvågen av främlingar som väller in i vårt land. Vi har hittills inte lyckats bemöta dessa återkommande massmediala vinklingar och lögner som används mot oss i någon större skala. Och vi har hittills inte lyckats organisera det stabila och effektiva motstånd som genom sin blotta existens kan motivera våra ungdomar och vuxna till uppoffring och hjältemod. Robert Matthews spillde sitt blod och offrade sitt liv för oss, för de västerländska folken. Detta, om något, kan motivera och sporra människor till uppoffringar bortom det bekväma och motivera och sporra oss att fortsätta även i de stunder då vi stirrar oss blinda på systemets överlägsna styrka och förtryck mot oss. På främlingsgängens arroganta brutalitet mot våra unga söner och döttrar och framförallt på svenskarnas inympade mesighet under förevändning att det är lagom svenskt naturligtvis och skrämmande likgiltighet. Robert Matthews upplevde även han samma utveckling, till dess att han reste sig upp, slog näven i bordet och konstaterade: jag tänker inte ta den här skiten längre. Det är inte nog för oss att säga att vi tror på ett vitt Amerika. Vi måste även kämpa för det. Matthews försökte att ignorera samhällstillståndet och leva ett bekvämt liv avskärmad från samhället var över. Pliktkänslan övervann de slätstrukna ursäkterna. Nu kunde han inte ljuga för sig själv längre. Han berättade själv om denna process på följande sätt: snart slog jag mig ner och gifte mig, brukade min jord och läste. Läsningen blev som en besatthet i mig. Jag konsumerade böcker efter böcker i ämnena historia, politik och ekonomi. Jag blev speciellt tagen av Spenglers Västerlandets undergång och Simpsons Which Way Western Man. Jag prenumererade också på flera tidskrifter som behandlade aktuella amerikanska problem, speciellt de som tog upp det allt ökande förfallet av det vita Amerika. Min kunskap om det fornhistoriska Europa började väcka en orättmätig förträngd känsla som legat begravd djupt i min själ, den om raslig stolthet och medvetenhet. Ju starkare min kärlek för mitt folk växte, desto djupare blev mitt hat för de som förstörde min ras, mitt arv och förmörkade framtiden för mina barn.
Vid tiden då min son hade anlänt förstod jag att det vita Amerika, jag och hela min ras, var på väg mot glömska om inte vita män reste sig för att vända skutan. Ju mer jag älskade min son, desto mer förstod jag att om inte saker och ting ändrade sig drastiskt skulle han, när han var i min ålder, vara en främling i sitt eget land. En blond blåögd arier i ett land bebott till största delen av mexikaner, mulatter, svarta och asiater. Hans framtid tedde sig allt mer mörk för varje dag. Jag kom till förståelse om att detta inte var en slump, utan att det fanns en liten sammansvetsad grupp av främlingar inom nationen som arbetade dag och natt för att detta skulle kunna ske. Jag fick reda på att dessa kulturförstörare hade ett järngrepp om både de stora politiska partierna, kongressen, median, förlagen samt merparten av de kristna kyrkosamfunden. Det är samma människor som före detta senatorn William G. Fulbright och den framlidne generalen Brown försökte varna oss för. Även Henry Ford och Charles Lindbergh försökte förgäves varna oss. Hade vi varit mer vaksamma så skulle inte min sons framtid te sig så mörk och dyster. Så jag har inget val. Jag måste stå upp som en vit man och kämpa. Jag ångrar inget och tänker inte be om ursäkt. Faktum är att jag är stolt över att vi ägde modet och beslutsamheten som behövdes för att stå upp och slåss för vår ras och vårt arv i en tid när sådana handlingar kallas kriminella och inte tappra. Genom detta så är det bara logiskt att anta att mina dagar på den här planeten snabbt börjar ta slut. Trots detta är jag inte rädd. För verkligheten av livet är döden, och det värsta fienden kan göra mot mig är att avkorta min pliktuppfyllelse i den här världen. Jag kommer att gå hädan med vetskapen att jag har gjort den ultimata uppoffringen för att säkra framtiden för mina barn. Om du ännu inte har hängett dig till fullo, så har du inte endast förrått din ras, du har även förrått dig själv. Den sista vite mannens, kvinnans och barnets öde på den här planeten vilar på just våra axlar. Vi får inte misslyckas. Han slöt sig sedermera samman med en krets kamrater som kommit till samma slutsatser med syftet att grunda en beväpnad motståndsrörelse som i efterhand kommit att kallas för The Order efter en fiktiv motståndsgrupp ur romanen Turners dagböcker. Robert Matthews adresserade ett rättframt brev till politikerna i regeringen. Vi håller er ansvariga för alla dessa saker. För varje vitt barn som blir terroriserat på en rasblandad skola. För varje vit person som blir mördad i våra stadsdjungler. För varje vit kvinna som blir våldtagen av någon arrogant jämlik som härjar på våra gator. För varje vit familj som är hungrig och desperat för att en vit arbetares jobb blivit skänkt till en svart. För varje dag blir listan längre, men dagen kommer då allt ska betalas och du kommer få betala varje skuld till fullo. Försök inte förklara för oss att du har röstat rätt några gånger. Att regerande är ett spel som går ut på att ge och ta och att du var tvungen att rösta igenom de dåliga lagarna för att kunna få andra att rösta på de bra lagarna. Det enda vi bryr oss om är att ni kollektivt har förstört Amerika och satt hela vårt folk på spel. Vi vet vad Amerika har varit och vad det skulle kunna vara idag. Vi kan se vad det istället har blivit och ni ledde denna omvandling. Vi la vår tillit till er. Vi gav er ansvaret för vår framtid och ni förrådde oss. Ni vet hur ni ska ljuga inställsamt och övertygande. Hur ni ska tala ur båda mungiporna samtidigt. Hur ni ska byta sida utan att så mycket som blinka. Men när det amerikanska folket till slut reser sig upp i ett rättfärdigt vredesmod och kräver rättvisa, kommer inga av era trick och bedrägerier att kunna rädda er.
Vare sig du var en anstiftare till förräderiet eller bara följde med på resan spelar liten roll för oss. Vi kommer inte lyssna på din bortförklaring att du var med oss hela tiden. Vi kommer enbart minnas att du hela tiden kunde ha stoppat det som hänt Amerika och oavsett anledning så gjorde du inte det. Nej, när räkenskapens timme är slagen så kommer vi inte fråga om du vred dig till vänster eller om du vred dig till höger. Vi kommer enbart vrida om din nacke. Nu fanns ingen återvändo. The Order bedrev gerillakrigföring och jäckade systemet under en tid till dess att Robert Matthews mördades den 8 december 1984 av amerikanska federala agenter. Han hade förskansat sig i ett hus på Whidbey Island och efter en 36 timmar lång eldstrid brände agenterna honom till döds. Så vad kan vi göra i Sverige år 2009? Ska vi införskaffa vapen för att inleda en väpnad revolution? Nej, Robert Matthews och The Order lär oss inte vilken strategi vi måste använda för att komma framåt. Utan de är hjältar av vår tid. Män som agerade med kraft och mod utan motstycke för vårt folk. Som väckte liv i nationalismen så att denna inte torkades ut och förvandlades till ett ökenlandskap. Det handlar inte om väpnad kamp eller våldsdåd överhuvudtaget. Det handlar om att ombesjälas av en anda, av den nationalistiska kampandan, av den nordiska folkgemenskapsandan, där män gör det män måste göra. Denna kampanda är vad som leder och driver oss framåt, förbi krigströtthet och andra hinder. Det var denna anda som drev de nationella ungdomar som stormade och slog sönder så kallade konstutställningar med urartad konst med tydliga pedofila inslag. Och det var denna anda som drev de så kallade Gnesta-grabbarna till att rädda en ung svensk flickas liv med sina egna som insats. Och det är denna anda som måste få inledningsvis tiotals, därefter hundratals och så småningom tusentals svenska ungdomar och vuxna som inte känslolöst kan åse samhällstillståndet passiva att söka sig till oss. För att dag ut och dag in ta en liten aktiv del i vår gemensamma kamp. För att dela våra utgifter och vedermödor. För att berätta för andra att hoppet inte är ute, att det fortfarande finns en möjlighet att ansluta sig till oss och delta i vårt arbete och i vår kamp. Ni okända hjältar där ute, ni behövs mer än ni kanske tror. Ert engagemang och ert stöd kommer att vara avgörande. Robert Matthews röst ekar i mitt inre. Likt en dynamisk kraft som har satt hjärtat i brand och som vill tränga igenom alla barriärer i väntan på den dag då jag hoppas få uttala dessa ord samtidigt som vi reser en staty av honom och många andra folkhjältar över resterna av Rosenbads ruiner. Tio hjärtan, ett slag. 100 hjärtan, ett slag. 10 000 hjärtan, ett slag. Vi är födda till att kämpa och dö och fortsätta att föra vårt folks arv vidare. Vi kommer att fortsätta framåt, uppåt mot stjärnorna, högt ovanför gyttjan. Rasfränder, plikten kallar, framtiden är nu. Vi har ett talesätt som lyder: nederlag, aldrig. Seger, för alltid. Om du tillhör de djärva andar som strävar mot en bättre framtid, mot en ärofull tillvaro, som inte räds att hänge dig åt ett farligare liv, fyllt med uppgifter som en del av vår enträgna kamp, då är du välkommen att ansluta dig till oss med själ och med hjärta. Om vi tillsammans kan ställa oss upp som en enhet uppfylld av stolthet och passion för vårt arv. Som en enhet uppfylld av ansvar och självuppoffring för vår sak. Och som en enhet uppfylld av kämparanda och viljestyrka inför våra uppgifter. Då kommer vi att skriva historia.
Den 8 december 1984 brändes Robert Matthews ihjäl levande av federala agenter på Whidbey Island vid Washingtons kust. Ett par timmar före sin död, omringad av över 500 federala agenter, så skrev han följande korta brev. Vi förstod allihop att det skulle bli våra egna bröder som skulle vara först med att försöka förstöra våra ansträngningar att rädda vår ras och vår dödssjuka nation. Varför är så många vita män så angelägna om att förstöra deras egna till fördel för judar och mulatter? Jag ser tre FBI-agenter som försöker gömma sig bakom några träd på norrsidan av huset. Jag skulle kunna döda dem i lätthet. Jag hade deras ansikten i mitt sikte. Det såg ut att vara av god härkomst. Men trots detta så skänks alla deras egenskaper bort till en regering som öppet eftersträvar att blanda bort den ras som dessa agenter är en del av. Varför kan de inte förstå? Vita män döda vita män, britter döda danskar. När kommer det att upphöra, ariernas bane? Jag visste igår natt att denna dag skulle bli min sista i detta liv. När jag gick och la mig passerade bilder på mina nära och kära i revy. Så tydligt som om de vore där med mig. Alla mina minnesbilder passerade genom mitt sinne. Jag visste då att det var dags för min pliktuppfyllelse. Jag varit en god soldat, en orädd kämpe. Jag kommer att dö en ärorik död och ansluta mig till mina fränder i Valhall. För blod, jord och ära, för tro och för ras, för mina barns framtid, för mina förfäders gröna gravar. Robert Matthews. Har du några synpunkter om programmen eller tips och idéer för framtida program? Eller vill du börja skriva för Folkbildaren? Hör av dig till oss på Radio Folkbildaren via e-post till adressen radio@folkbildaren.se.